Yes. Gatbasketbrorsan 2005. Från söderut på kartan, från gator i Aspudden till staden längre norrut, till Luleå där stadsbubben var det. Lokal till och för folket att snacka skit på. Till sommar 97 vi backar dit då. En man vid namn Kempe kom på tanken att kunna dricka mer öl utan pengar på banken. Så han drog ihop en turnering, det var fyra lag som satsade med en back bira var. Hela dagen på planen så bara lirar vi. Vinna kammaren, biran, sen bara firar vi. Rätt och var kaxig i 364 dagar. För varje sommar som går så blir det bättre bara. Jonas var helt så Kentucky van. Old Björks, de kunde inte få stopp på han. Inte heller laget som kallas Tuna 2. Luleå City Gat, basket-VM på Gula Gård. Världsmästerskapet i gatbasket, det är världsmästerskapet i gatbasket. Ni ser, antar att vi ses när det är på Tuna då. Det spelas gatbasket-VM på Gula Gård. Världsmästerskapet i gatbasket, det är världsmästerskapet i gatbasket. Ni ser, antar att vi ses när det är på Tuna då. Det spelas gatbasket-VM på Gula Gård. Det finns tre MJ som det ordas om: Michael Jordan, Magic Johnson och Micke Johansson. Rykte tror man dem, det sägs att DFT är det bästa spelaren vi någonsin kommer se. Världsmästare så noga uträknat. Han har så många moves att bara du häpnar. Vem var det som Jon blockar stenhårt? Håkan sköljde ner bollen med Trocadero. Vem minns det? Ett känt minne då. 70-talet kom tillbaka i form av glänslinne. Vi får väl helt enkelt se om Engström dyker upp i år och mor vågar störa hans sömn. Ögat glider förbi, jo det är ultrarapid. Han bara skakar och bakar och sedan blir han så fri. Sen bara lägger han i, skiten tar lädret i hålet. Där står Håkan helt stilla och bara snurrar med håret. Världsmästerskapet i gatbasket, det är världsmästerskapet i gatbasket. Ni ser, antar att vi ses när det är på Tuna då. Det spelas gatbasket-VM på Gula Gård. Världsmästerskapet i gatbasket, det är världsmästerskapet i gatbasket. Ni ser, antar att vi ses när det är på Tuna då. Det spelas gat, basket-VM på Gula Gård. Alla vet vad som gäller då när boysen får bingo på plan. Så blir det väl ingen vacker syn till Lasse V. Första platsen är inte din och kommer aldrig att bli det när du får ingen ring. Om du spelar med Örjan, ja då lönar det sig. Om du ger bollen till honom, annars så dödar han dig. Question, who är med i fett och klubben? Inte så heta på plan, regerar mest på puben. Vi har Hallbom som håller igång musiken och Jon Kärneskog håller igång publiken. Även om ni tycker att vi är fjoller i kjol, så var det Stockholm som stod för showen i fjol. Världsmästerskapet i gatbasket, det är världsmästerskapet i gatbasket. Ni ser, antar att vi ses när det är på Tuna då. Det spelas gatbasket-VM på Gula Gård. Världsmästerskapet i gatbasket, det är världsmästerskapet i gatbasket. Ni ser, antar att vi ses när det är på Tuna då. Det spelas gatbasket-VM på Gula Gård.